Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Karlstads stadslopp arrangerades för 40:e gången den 8 juni. Och nytt för i år var en helt ny bansträckning som gick genom mera centrala delar av Karlstad. Och nytt var också start- och målområdet. Starten gick mitt på Tingvallabron och målområdet hade placerats i museiparken. Ett 20-tal deltagare har sprungit samtliga lopp sedan starten 1980. Vi har träffat Kenneth Svensson som gjorde sin 40:e start i stadsloppet. Som i år hade en jubileumsdistans på 5 km med det gamla namnet Götajoggen. Och totalt så deltog nästan 3200 i de två distanserna, 5 och 10 km. Vad är den största skillnaden på att springa 1980 jämfört med nu? Det är väldigt stor skillnad. Vi startade på norra fältet ute vid I2. Där vet de flesta värmlänningar vad det är, tror jag. Och där var vi, jag kommer inte ihåg om det var 1982, 12 000 deltagare i ett moln. Eftersom det var torrt, det var varmt och det var mycket ambulanser tyvärr. För folk la ju av på grund av värmen, tror jag. Men jag pratade med någon tjej inom Göta här och inte enbart värmen, utan hon sa till mig, tyvärr är det de här som ska ner på 4 minuter kilometern. Vilket jag tillhörde då. Fast när jag slapp åka ambulans. Och sen är det väl det här att de har minskat lite med antal löpare då. Så 12 000 var väldigt trångt. Det var ju nästan att de körde manuell tidtagning med tidtagarur. Idag har jag tiden i nummerlappen. Sitter en remsa bakom den. Så lite mer ordning och reda idag. Det kan vi säga. Och ja. Det som är synd är ju att det inte är fler då. För jag trodde också att det skulle vara fler som sprang. Men stora skillnaden det är att det är lite mer ordning, kan vi säga nu. Och tillsammans då med sjukvård och sånt. Det finns ju sjukvårdare här, men en del stuper bara. Och det kan bero på att den tar ut sig för mycket. Vatten är också bra att dricka. Vad har du för förväntningar då? Ja, det blir en... Jag får väl ta tiden kanske på 6 minuter kilometern istället. Jag springer också Götajoggen som syns på den här nummerlappen. Betyder 5 kilometer. Stadsloppet är ju 1 mil. Så jag har tagit lite lugnare nu och ja, jag mår gott mer nu. Löper du mycket i vardagen? Jag rör mig varje dag. Varje förmiddag promenad. Eftermiddagar promenad. Rör mig mycket. Vad är det som är den största kärleken i att springa så här och vara med år efter år? Just springandet och kärleken till detta då. Det är ju som så att när man har sprungit, om vi säger 35 gånger, då måste man ju springa 40. Men det är bara som så att, ja, om vi ser oss runt omkring här då, va? Där ser man kärleken, om det är sol, vackert väder och sen inte så långt heller då. Men i sig så är det ju att röra på sig då, va? Men sen när jag träffar någon kompis här och där. Så ja, jag tycker om motionerandet. Ja. Ja, det är lite nytt i år också. Lite ny bana och så. Hur tänker du inför det? Ja, det tyckte jag var roligt. Så jag har memorerat den nu. Så jag kan alla gator nu. Så jag behöver inte fundera på vart jag ska springa heller. Nej, men precis. Du är ju rutinerad så du vet hur det ska gå till. Ja, jag kan det här och vet tiden också numera då. Blir det en 41:a gång? Blir det nästa år också? Jag kan säga som så att vi var ju på bild i NVT, jag och en kille. Ja, jag kan säga Värmlands Folkblad också då, så får våra tidningar vara med. Och då sa jag att skulle det gå bra idag och det blir en 41:a gång, då blir det nog mer än en 41:a gång. Då får du fortsätta sen. Jag kan inte ge mig 41 gånger. Så tänker jag. Hur var det 1980 jämfört med nu? Åh, herregud. Ja, det var ju nyheten för oss. Vi hade ju inte en aning om hur många som skulle komma. Det här med motionslopp var helt nytt i Sverige. Joggingvågen hade kommit från USA.
Och vi fick 2600 första året och vi blev tagna på sängen kan man säga. Men det var en positiv överraskning. Hur många är det som har anmält sig i år? Ja, vi vet väl inte exakt, men 3300 ungefär kommer vi att landa på. Men 1983, redan efter tre år, var det 12600 anmälda. Och då var det här Sveriges näst största motionslopp. Spännande. Ni har ju en del olika lopp just nu. Vill du berätta lite om det? Ja, det har ju blivit mer och mer en familjedag det här. Så att det som inte fanns i början, de första 30 år, 20 åren, det var ju de här ungdomsloppen som nu har gjort att det blir familjefest, folkfest. Och de allra minsta till och med får vara med och kuta lite grann. Det har blivit en succé. Samtidigt som det stora loppet, då, den stora utmaningen, där har intresset minskat lite tyvärr. Hur ser du på dagen som vi har framför oss just nu? Ja, men det kan inte vara bättre förutsättningar än idag. Kanonbra väder för de som vill springa och de som vill gå också. Mycket folk på stan kommer det att vara. Det kommer att vara den folkfesten vi hade hoppats på. Det var bara det. Vi hade väl hoppats på något lite fler med. Ni har gjort om banan lite grann för i år också. Vad har folk haft för åsikter kring det? Jo, men förnyelse är alltid bra och det vi undviker i år är att gå den här långa slingan ute runt Orrholmen där det alltid blåser och så. Utan vi gör banan mer central till Karlstad och vi drar den bland annat genom Stadsparken som vi gör en väldigt fint avsnitt då. Och de som ska springa 10 kilometer, de fortsätter norrut här längs älven och kommer tillbaks på andra sidan så att publiken som är här kan följa dem tvärs över älven. Så att banan är nästan designad för både löpare och publik kan man säga. Säffle spik i foten, vad är det? Ja, det var ju Hasse och Taga hade en sån här revy för länge, länge sedan. Och då var det så här, den ena blev värre än den andra och det slutade med att vara spik i foten. Så att det är lite typiskt för Säffle. Och vi är från Säffle och Åmål, lite gäng här. Okej, vad är det för gäng och varför springer ni tillsammans? Ja, vi är elitlöpare som är här för att vinna. Och framförallt Maria här, hon satsar på vinst idag. Så här. Jag förstår, så förväntningarna är på topp? Nej, absolut. Det är en fantastisk dag. Nej, det ska bli jättekul. Men vi är här för att ha kul. Har du varit med förut? Nej, det är premiär på Karlstad stadslopp. Okej, har du sprungit mycket annars? Jag har väl varit med på Tjurhuset några år och lite andra Arvika stadslopp och sådär. Men här i Karlstad är det första gången. Okej, vad är det som är så roligt med att vara med på såna här tillställningar? Ja, men det är ju en liten folkfest. Sen är vi ett gäng här nu från företaget. Sen en liten intern kamp får det ju bli. Ja, det är klart. Se vem som är starkast av er. Ja, men precis. Så är det ju. Du vann Vårruset. Ja, det gjorde jag. Vad har du för förväntningar på det här loppet? Jag ser det lite som ett träningspass idag, för jag har inte satsat eller laddat upp specifikt för det här loppet. Så det får gå som det går. Blir det många lopp per år för dig? Ja, om det passar i schemat så blir det lite lopp. Vad är det bästa med att vara med och springa på det här sättet då? Att man får uppleva härlig stämning och gemenskap med andra löpare. Ser du fram emot banan i år då? Ja, det ska bli spännande. Ny bana och nya utmaningar. Ja, jag tänkte springa 10 kilometer. Trevligt. Är det första gången? Ja, det är första gången. Springer du mycket annars? Nej. Varför har du valt att vara med i år då? Ja, det är en kul utmaning, tänker jag. Ja, får se hur det går. Men jag tar mig allt igenom, så att det går. Exakt, det tror jag säkert. Vad tycker du är trevligast än så länge? Nej, men jag tycker det är väldigt trevligt att det är någonting för allihopa. Även från de minsta till oss vuxna, liksom. Så att det är en kul familjeunderhållning. Varför springer du omkring med en stor ballong?
Det handlar väl om att man har lite olika drömmål och jag fick äran att pejsa de som har drömmål 47 då, minuter. 47 minuter alltså? Så en farthållare sa du? Ja, då gäller det att jag springer på det så att folk som om de får det med mig blir nöjda. Du har varit med förut? Ja, en gång kom vi på vad just stadsloppet då, men sen var jag ju med många gånger och sprang det här Götajoggen som hette på den tiden då. Det var ju 15 kilometer då, vi startade borta vid Tingvalla och sprang runt i stan där. Okej, vad har du för förväntningar på dagen då? Alltså, jag hoppas ju bara att jag ska kunna ta mig i mål. Det är tillsammans med dottern då. Det är hon som har lurat in mig på det här, så att vi får se. Ja, men vad trevligt, ni ska springa tillsammans. Ja, men jag har även en son som ska med som kommer sedan här, så vi ska se om vi kan springa tillsammans. Då har de höga förväntningar på dig då? Ja, jag vet inte, vi får se. Vad är det som är roligt med att vara med så här då? Ja, men det är ju gemenskapen. Det är gemenskapen. Jag har ju hållit på med det här i alla år då, fast nu har jag ju kommit till åren, men... Jag har ju åkt Vasaloppet många år och Göteborgsvarvet många år och ja, Stockholm Marathon som jag sa. Så det här är ju liksom, det är ju roligt, det är ju så mycket folk, det händer ju någonting. Det, ja. Vad har du för förväntningar? Att ta mig i mål. Har du sprungit förut? Ja, jag provade i helgen, en mil. En mil i helgen? Ja, första gången. That's it? Ja. Härligt! Vad är det största anledningen till att du är med här idag? Det är att vi blev anmälda via jobbet, så alla ställer upp på Scania-mäklarna. Trevligt. Har ni någon inombördes tävlan där kanske också då? Nej. Vi är otränade många av oss och vissa är väldigt tränade. Så det kommer gå som det går, men målet är under 55 minuter. Varför är du med och springer idag? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Han som står och pratar på scen där, Ulf Karlsson, drog igång det här. Jag jobbar på MIT. Och någon av oss skulle vara med. Vi är med som medarrangörer till det här eventet. Tillsammans och hjälper Göta. Och då tyckte Ulf här som startade Götajoggen en gång när det var nu var jubileum för loppet 40 år. Att MIT skulle vara med någon och skulle han träna upp den. Och det gick ett bud till vår sportchef. Hon tackade nej. Sen hamnade i knä på mig och då kunde ju inte jag med och tacka nej liksom. Det var ju bara att köra. Och nu är jag här. Och inte tagit löpsteg på 3 veckor. För att jag har ont. Åldersrelaterad skit vad det är. Härligt. Ska du springa milen eller? Ja, ska springa milen. Har du löpt mycket innan? Ja, när jag var yngre sprang, men nu har jag inte så mycket som att träna. Februari, mars, april har jag aldrig gjort och det är det jag inte riktigt har klarat av då. Men nämnde Ulf här uppe på scenen, han tussar ihop mig med Stefan Holm, Stefan Olsson, friidrottsförbundsbossen. Och vi tre har ju en trekamp här då. Ingen av oss kommer jag och Stefan Olsson kommer ju inte då på Holm. Vi siktar på att ta oss i mål idag. Jag kan nog tala för Olsson där också faktiskt. Men hade jag inte varit med som sagt var i den här utmaningen så hade jag nog inte stått här idag. För att jag har lite ont. Jag är inte säker på att ta mig runt på grund av det.
Vi får se. Jag har sett att vi har ambulanssjukvårdare här borta, så det är kanske tur. Ja, har ni psykvård också så kan det vara någonstans ännu bättre. Grattis, du var först i mål på 5 kilometer. Ja, tusen tack. Jag är kämpegott förnöjd med det. Jag är med här för att det är väldigt motiverande för mig att löpa med en så proff arrangör och få vara en del av bybilden. Och jag tror att det är löpet med bäst atmosfär som jag löper i år. Hur kändes loppet då? Kände du dig jagad eller hur kändes det överlag? Ja, jag var lite rask första kilometer. Jag hängde med på de som tog täten på 10 och var en lite rask öppning för mig, så jag fick det lite på 4 kilometer, men klart att ta mig samman på sista. Stort grattis, du var första kvinnliga i mål på 5 kilometer. Ja, jag visste inte det. Jag visste inte för jag kom i mål, så jag trodde jag hade löpt väldigt dåligt för det var så att det sönder. Så tänkte jag, nej, jag ligger långt före mig och har jag säkert kämpedålig tid, tänkte jag då. Men så var det så hyggligt med publikum och väldigt morsomt löp, väldigt morsomt. Har du sprungit här förut? Nej, vi tog det som en pinsehelg med familjen, så vi har med man och barn och lagt oss in på hotell. Så skulle vi liksom få han till att löpa ett löp utanför Norge, så som bara kände den stämningen som är i Sverige. Ja, vad trevligt. Hur kändes loppet överlag då? Väldigt bra. Jag syns det var helt topp. Det var kämpekäkt. Det var liksom som publikum drog där fram och löpa var super. Så det var väldigt artigt. Trevligt. Och det gick jättebra för dig också. Hur kändes det för dig? Nej, det kändes väldigt bra. Jag har bestämt att få gått lite svagare än vanligt. För att jag plejer att gå upp någon smäll. Så jag gjorde det. Och perfekt med fin löpe på slutet när du är sliten. Och bara publikum jublar och du kan komma i mål sliten och vara förnöjd. Ja. Och då är första gången för dig också här i Karlstad? Ja, första gången i Sverige och ska tillbaka hit ska jag säga. Stort grattis! Hur kändes loppet? Det kändes ganska bra, men i början var jag ganska osäker för att jag hade ganska mycket håll jag värmde upp, men det gick över. Har du sprungit den här banan förut? Nej, det har jag inte. Vad tyckte du om banan? Det var jättebra för det var många som stod runt hela banan och hejade på, så det var bra. Stort grattis! Du kom in som vinnare på 1 mil. Ja, tusen tack. Hur kändes loppet? Det känns bra i början, men sen hade jag Oskar med mig hela vägen. Mentalt var det en kamp med mig själv om jag skulle orka möta en spurt, men jag tycker jag lyckades hålla mig kall och hade lite kraft på slutet. Jag förstår. Har du sprungit det här loppet förut? Så jag sprang Karlstad stadslopp när jag var betydligt yngre, men inte de senaste 10 åren, så att det är verkligen något jag sett fram emot. Hur kändes banan? Mycket bra, mycket folk. Mycket in i stan, så det blir mycket folk och sen bra väder hjälper till, så perfekt. Stort grattis, du var första kvinnliga i mål på 10 kilometer. Ja, tack så jättemycket. Hur kändes loppet? Jättebra. Det var roligt hela vägen. Har du sprungit det här loppet förut? Ja, det har jag. Men jag har sprungit när de hade halvmaraton och sen har jag bara sprungit 10 en gång. Då gick det inte lika bra. Vad tyckte du om banan i år då? Den är lite omgjord. Ja, den var rolig. Det är en väldigt fin bana. Och jättebra publik. Det gör att man blir glad och får energi hela vägen i mål. Du ser ut som att du skulle kunna springa 1 mil till. Ja, nu skulle jag nog där på lycka och energi. Ja, jag har sprungit ett negativt lopp. Det gick lite för fort. Jag följde 60 minuters gubben. Jag skulle springa på 32 och jag tänkte, men jag tror det blev 31-32. Så att jag får vara nöjd, men jädra vad slut jag var i sista 2 kilometer. Men du har sprungit 40 gånger. 40 gånger ifrån
3:30 på kilometern upp till nästan 7. Så att det går dubbelt så sakta nu för tiden. Och hälften så långt. Men det är fantastiskt bra jobbat. Vad tyckte du om banan? Den är ju välkänd för mig. Det var lite nya grejer. Tyvärr är det lite vägarbeten, men det ligger en del lösa fundament och grejer, så att det kan nog hända olyckor. Under rådande omständighet är helt okej. Jättestort grattis! Ta en pilsner. Det tycker jag du gör rätt i. Tack ska ni ha. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.